Den här sommaren upplevde världen nya globala värmerekord och värmeböljorna satte många samhällen under hårt tryck. Och det är stor skillnad på förmågan att kunna skydda sig, inte minst i Coachella-dalen i Kalifornien, dit vi ska nu. Det handlar om de som har råd med rent vatten, luftkonditionering och skuggande träd och de som inte har det. Tillgången på rent vatten är avgörande för att kunna hantera värmen, men problemet för många fattiga i Coachella är att deras vatten många gånger är förorenat med det giftiga grundämnet arsenik. You can't bath, you can't brush your teeth, you can't cook with the water because of the high levels of arsenic. If the water's like really contaminated or something, I showered, I would come out with like red rashes. Like you would feel like ants are crawling over you or something. With this weather, you can't even go outside, you stay inside. Even if we stay inside, we start sweating, it's hot as fuck, so we just go shower again. That's our last hope, or our last resort of showering, stay cool. Det har alltid varit varmt här, men aldrig så hett som nu. Juli blev den varmaste månaden sedan mätningarna inleddes för 100 år sedan. I Coachella Valley bor många mexikanska migrantarbetare, för här finns det gott om arbete. Trots hettan så jobbar de 10 timmar i sträck i daddel- eller grönsaksplantager. Och många av dem bor i knappt tjänliga bostäder som här i Oasis Mobile Homes. It feels really sticky. The floor, it feels like it wants to break. It feels like it's like the same spot over there. It feels like the side of the trailer wants to just fall off. Like that whole wall just wants to fall off. När vi besöker Adriano och familjen så är de i chock. För de har precis fått en månadshyra på nästan 14 000 kronor. För när de hade rekordvärmeböljan med 47 grader så var de tvungna att ta på sin luftkonditionering fast de egentligen inte hade råd. If we don't pay on the day that the rent is due, like say the next day, they'll charge you 20 more bucks. And then so on, 20, 20, 20, 20, 20, until eventually it just gets like, oh, we can't even pay it off anymore. We did get paper warnings about don't take a shower with water from here because of the high levels of arsenic. You can't bath, you can't brush your teeth, you can't cook with the water. Technically, you can't do anything with the water. So normally I would go through 6 or 7 of these. And how much does a bottle like that cost? At a store, I would say like $2, like $3 per gallon or so. Yeah. So it means it would cost you $16 for 6 or 7 of them. for a shower. Yeah, technically. That's a lot of money. Yeah. When we could be saving that money to move to a better place. Yeah, it's a lot of money. I närheten ligger Palm Springs. Här är det grönt tack vare konstbevattning. Invånarna använder dubbelt så mycket vatten per capita än resten av Kalifornien. Och mycket av vattnet tas från underjordiska sjöar som kommer att ta slut. Det är bara några mil emellan, men det är som ni ser helt skilda världar. För i takt med att de här konstbevattnade lyxanläggningarna brer ut sig så tvingas migrantarbetare som Adriana, Maria och andra längre ut hit där det är helt ofruktbart, finns ingen skugga och förstås ont om vatten. Med sina 130 golfbanor är Palm Springs världens mest golftäta stad. Men frågan är hur länge golf kommer vara möjligt i hettan, så nu byggs det här. Thermal Beach Club, ett bostadsområde byggt i ett vattenland med världens största vågmaskin. It's just crazy. So, really what this is doing is taking something that currently exists and just making it happen on steroids. Professor Manuel Pastor
forskar om den växande klyftan mellan de som har råd att köpa sig skydd mot det tilltagande extremvädret och de som är mest utsatta. Climate is like slow simmering COVID, meaning that what it does is reveal a lot of underlying inequalities. Who has air conditioning when the weather gets warm? Who's able to drive in a car that has air conditioning rather than to wait for a bus or in a hot and unsheltered environment? It's always been hot here in southwestern California, and there have always been migrant workers who are poor. But in what way would you say the situation have changed now with the climate crisis? That there's an increasing recognition that climate change is real. But alongside of that is the recognition that equally real is the climate gap. That is, that some communities face much higher risks from climate change. Hotter environment because of a lack of tree canopy, parks and cooling stations. De som jobbar inom jordbruket löper numera 20 gånger större risk att dö av värmerelaterade sjukdomar än andra yrkesgrupper. Och efter larmrapporter om dödsfall i sommar så har president Biden nyligen aviserat skärpta arbetsmiljöregler för de som jobbar utomhus. Sí, la humedad lo estaba sintiendo sentir a 118, 119 creo. Adriano och hans släktingar har just återvänt från dagens jobb på fälten. Cuando voy a trabajo me llevo otra camisa porque pues salimos y estoy bien sudado y como la camisa se te pega, como que ay, no me gusta cómo se siente bien pegajoso, bien y luego también como empiezas a apestar y ay no. They call it the American dream for a reason. Honestly, I've been making myself that question like since I was small. Like people come here seeking a better life, better future for them and their kids. But I don't know anymore.